Idag ska vi se vad som fungerar bäst efter abborre i sjön bakom oss. Är det jiggskalle eller är det dropshot? Vilket as alltså. Kolla buken! Där! Oh, fin! En riktigt tjock insjö förleksabborre. Vi har kört 2 sådana här challenge. Har du corona? Håll dig avstånd. 1,5 meter. Ja. Så här, tjena. Tja. Nej, men vi har kört tidigare. Har vi kört 2 stycken challenge. Vi har kört jiggskalle mot dropshot. Fast då har vi kört i å. Båda de gångerna så har dropshot vunnit. Men nu ska vi köra annorlunda. Vi ska nämligen köra i en sjö istället. Så det ska faktiskt bli riktigt intressant. Ja, det ska bli riktigt spännande det här. Det är ju ändå början av april nu. Vattnet är 4 grader ungefär, så att det ska bli riktigt intressant att se vad det egentligen är som fungerar i en sjö. Vad tror du? Ja, helt ärligt så vet jag inte. Jag får helt enkelt se. Jag tror faktiskt att jiggskalle kommer fungera bäst. För då fiskar man av området lite mer. På ån som är fiskat i, där står de väldigt koncentrerat. Man vet liksom var abborren står här, så står de lite mer utspritt. Men jag vet inte. Men då tror jag på dropshot då. Så får vi se. Dags att rampa båten. Ja. Tar vi och packar i grejerna då. Så trailar vi. Båten är där, Edvin. Jaha, då skulle vi inte ta den här idag. Nej. Du sa ju det. Ja, men då flyttar vi grejerna igen. Då tar vi och lägger i här då. Alltså det är inte den båten vi ska ha, Edvin. Det är den. Ja, den ska vi ta. Vi tar och trailar i den här nu då. Den är fin. Sunkig och rutten är fin. Då tar vi och backar ner båten här då. Edvin, vad vill du börja med? Spelar faktiskt ingen roll för mig. Men jag har ju faktiskt dropshot riggat mitt haspelspö nu, så att jag kanske ska börja med det här då. Gör det, så börjar jag med jiggskalle. Jighead. Och jag börjar med droppen då. Men jag vet inte riktigt vad jag ska köra med. Men jag funderar på att prova våran nya prototypjigg här nu. Som vi håller på att ta fram. Se om den kan vara någonting. Det är rätt bra storlek på den. Jag testar den, så får vi se vad som händer. Så jag har riggat upp ett helt vanligt dropshot-tackel här med 10 grams tungstenssänke. Vi kommer fiska på ungefär 8-12 meters djup, så att man behöver ju komma ner rätt så fort. Så vill man gärna hålla sig nära botten då. Så det är bara att ta dropshot-kroken och spätta genom huvudet. Så hänger han rörligt och fint. Och sen innan vi börjar fiska nu får ni kommentera i kommentarsfältet vad ni tror är bäst på förleksabborre i sjöar. Är det dropshot eller är det jigghuvud? Kommentera nu. Och fiska abborre i sådana här sjöar på våren kan faktiskt vara riktigt svårt. Men vad vi kommer göra, vi kommer köra runt med ekolodet och sen kommer vi leta fiska på sidescan och på ekolodet i djuphålor och på djupkanter. Och där är det typ 8-10 meter. Så jag kommer sätta på en sån här 14 grams huvud. Det blir ungefär lagom. Ska vi se här vad jag ska för bete. Men jag tror att denna blir bra. Nättelake i skrikig färg. Och det har en liten paddel här som gör att de går fint när det är kallt i vattnet. Behöver man inte fiska så snabbt. Så där ser den ut nu. Kommer jag säkert nappa på. Så nu ska vi bara starta båten och sen kör vi runt och försöka hitta dem på ekolodet. Här har vi hittat ett betestim på högersidan. 15 meter åt höger ungefär så står det rätt så mycket fisk. Så nu ska jag prova svänga runt här och se om vi kan få in dem på 2D. Oj, nu kommer det till vänster med här. Här står de med. Vi gör så här, Edvin. Klicka på ettan tror jag det är. Och så ser man här. Och så ser ni mycket baitfish det är. Det är sjukt mycket här. Höger, helt fullt. Vänster, helt fullt. Och sen här i utkanten så är det lite större eko. Som är rovfiskar då förmodligen. Jag tror att vi kan börja här, Tobbe, för att det är liksom packat med fisk. Sen vad det är för fisk, det är ju mycket betesfisk, men runt betesfisken finns väl abborrarna förmodligen. Nu har jag kört ungefär 40 minuter med detta betet och inte fått ett enda hugg. Så
då vill jag testa runt lite. För jag har aldrig fiskat i denna sjön på våren, så jag vet inte vad som fungerar. Den var ganska stor, så jag testade att downsiza lite. Så då tror jag har ett bra bete i denna lådan. Då har vi här, perfekt, en köfi från Lichmich am Berg, en perch i 7 cm. Och jag kan inte ha 14 gram på detta lilla betet, för det är så liten paddel. Så just nu hittar jag en som var riggad med 10 gram. Och det tror jag fungerar perfekt. Ju mindre paddel du har, desto mindre gram kan du ha på huvudet. Här ser ni, liten paddel, liten jigg, lite mindre huvud. Men man får ändå samma rörelse i betet. Då kör vi då! Nytt kast! Nya möjligheter. Ska vi se om downsize-taktiken är den som gäller för dagen. Åh, nej! Jag hade den. Jag är ganska säker. Nej! Hade. 2 hugg där nu. Fick Tobbe ett hugg där, så då känner jag med att jag kanske behöver downsiza lite. För de verkar vara väldigt tröga. Det hade vi förväntat oss också, men vi vill ju ändå prova mumarbetena. Men nu så blir det att köra på något mindre här. Ska vi se här vad jag har för några mindre då. Jag har ju de här Monkey Fry vi brukar få bra på. Baby Dragon, rätt små. Sen har jag i och för sig den här jättelilla filén. Finessfilé. Jag tror jag provar den faktiskt. Och det som är lite speciellt med den här jiggen, det är att den är jättetunn som ni ser. Så den fladdrar som en flagga ungefär. I vinden. I vinden, så att om man rycker så små ryck så fladdrar den även så under vattnet. Det tror jag bara kan gilla. Ser väldigt levande ut när den är så tunn. Fisk! Nu har jag första för dagen här. Inget monster. Inget monster, men det är en abborre. Oj, nej! Grisen. Det flög den i. Men ja, nu kanske vi har hittat ett litet stim då. Tobbe hade 2 hugg där. Och nu direkt efter så fick jag. Så nu ska vi se om det finns big ones här med. Stora abborrar. 1-0 till dropshot. Jag visste det. Men den var liten. Man ser ju på sidescan att det är mycket fisk här alltså. Det är bara ganska svårt att få dem att hugga. Där! Oh! Fin fisk! Största fisken för idag. Är det där? Ja. Har du fått en större än mig, Tobbe? Ja. Oj! Vilken gris! Vilken gris! Inte så liten. Kunde valt en bättre dag, men det är storm. Så här är det, för att vara ärlig. Att när vi fiskar mycket abborre så fiskar vi i skärgården. Och det är typ det bästa stället att fiska på hela Sverige. Men sånt här fiske som vi gör idag, det är mer sådär vanligt abborrefiske. Där åker alla som verkligen har en stor abborre. Sådana sjöar som vi fiskade idag. Det är sån där vanligt Svensson-fiske typ. Får man sån här abborrar. Detta är en ganska detta är en ganska fin insjöabborre så här. Och det är inte alltid kul att bara dra stora, utan det är kul att ha sånt här fiske också. För här kan man lite mer mängdfiske på ändå fina abborrar. Det står lika, men jiggskalle leder med största abborren. Där, fisk! Dubbelhugg! Nej, min släppte. Fast min är kvar. Haha. Det är nog samma size som förra, tror jag. Det är bra size här. Fisk! Dubbel! Min tog på lång lina. Min med. Den kommer här. Den brasslande, den var liten. Du vet, nu börjar vi hitta dem, Tobbe. Vi börjar hitta dem, men storleken är ju inte den bästa här. Titta vilket as alltså. Inte direkt. Min du. Min är en huge one, tror du? Du, den här. Är det H? Nej. Men nej, vad fet det var. Kolla. Dubbelhugg på dem här. Vi har hittat dem. Jag fick en fet hona. Och jag fick en smal hanne. Så nu står det 2-2. Och jag har fått en liten och du har fått en stor. Ja. Så det är exakt lika. Jag satt i det här jobbiga stället, ser det som. Ändå riktigt fin abborre, en stabbig liten klump är det. Där. En riktig vårborre. Hej då!
Hejdå! Detta var ju kul ändå alltså. Det är riktigt kul nu när vi hittat dem lite. Men storleken är ju inte extremt bra. Jag vet att det finns större här, så jag kommer fortsätta köra med den här lilla. Men om jag fortsätter bara få små så ska jag nog testa att byta upp till någon stor jigg igen. Jag tänkte precis likadant faktiskt. Att får se hur det fortsätter. Det nappar just nu och det är kul, men får vi inga större så kommer jag nog ändå byta upp mig sen. Men jag tar nog några fiskar till. Testa i alla fall. Tog inte många kast efter jag släppte i den där dubbelhugget där. Jag är det ser fin ut, Tobbe. Sulade på en fin alltså. Bra spöberg ändå. Ja. Ska vi se här. Kan det vara gädda? Nej, det är borre. Det är fin. Alltså den är inte superfin, men den är fin. Det är fin för att vara insjö så här på våren. Ja. Där ja. Ser ni vilken kolbit alltså? Den är jättemörk. Cool. Den är ljus. I solen kanske? Jag har skugga på min sida. Du har ju solglasögon där, har du inte? Ja, nej, det och se, även sådana här abborrar kan vi ta på lite mindre beten. Det är inga konstigheter. Särskilt in på våren ska man inte vara rädd att downsiza. Skärgården, ja, då behöver man inte downsiza så mycket. Men just här insjöborrar så de kan vara extremt petiga alltså. Och nu är det faktiskt dags att byta. Så nu ska jag köra dropshot och du ska köra jighead. Yes. Så det blir kul att testa. Nu är det dags för mig att köra dropshot. Och då ska jag nog köra med samma jigg som Edvin använde. Denna finessfilé från Köfi. Bara sätter den längst ut här. Och sen är jag redo för action igen. Får vi se om dropshot kan leverera en lika stor fisk som jag fick tidigare. Vi fick de där 4 snabba abborrarna där ute. Och så dog det av och började blåsa som tusen alltså. Det är typ storm nu. Så, vad vi gjorde, vi gick in hit och sen så satte vi oss ner och började äta. Men samtidigt som vi sitter inne här och äter så kan jag prata lite sådär vad man ska tänka på när man fiskar abborre på våren. För att som sagt, det är väldigt svårt i sjöar. Men med vissa hjälpmedel så kan man göra det lite lättare. Om man inte kan sjön ute och innantill så måste man nästan ha ett sånt här ekorod för att kunna fiska effektivt efter abborre på våren. Och det finns 3 olika funktioner som jag använder med. Det första är kartor, där man kan göra egna djupkartor och man kan ut vad man får fisk. Det andra är ett 2D-ekolod som läser rakt ner under båten. Och det tredje är sidescan, så man kan se fiskarna på sidorna, var de exakt befinner sig. 2D-ekolodet läser bara rakt ner, medan som sagt sidescan läser utåt sidorna. Och för att snabbt byta menyer här så kan man använda sig av snabbknapparna 1, 2, 3 och sen trycker man på 1:an. Så har vi ställt in så då ser man sidescan. Just nu så är vi precis in till land här, så det är ingen abborre eller någon fisk här direkt. Men sen när vi kommer ut igen så ska jag visa hur det ser ut när man ser abborre på sidorna. Sen nummer 2 så har vi satt dit att man kan se kartorna. Det är detta som börjar bli så himla intressant och viktigt att ha när man söker abborre så här på våren. Som ni ser här, där vi just nu är det bara 2,6 meter. Här finns det ingen abborre för tillfället. Men där vi har fått fiskarna är här ute. Och så här ser det ut. Det är en djuphåla här på typ 14 meter. Men det är inte där som vi har fått fiskarna. Utan som ni ser här har vi satt ut 3 markörer som var heta i höstas. Och det var även där vi har fått lite fisk nu under våren. Och om man zoomar in här på ställena så ser ni att här är det typ 8-9 meter. Och det har varit bra här till djuphålan. Och om man zoomar ut här och tittar på nästa punkt så är det typ samma sak här. Det är en liten djuphåla. Nu ser man inte jättetydligt på tillfället. Men jo, här ser ni att det blir en liten djuphåla. Och det är runt där grundet där uppe som vi har haft bra fiske. Så, hitta djuphålarna. Och sen så fiskar ni på grunden eller på djupkanterna till djuphålan. Det är där man hittar fisken på våren. Så nu ska vi ut igen och försöka hitta dem med hjälp av ekolodet då. Ska vi ut och leta på flaket här. Se om vi kan hitta några grupper med abborrar. Vi kommer börja leta på den markören som jag satt ut tidigare. Där vi fick fisk för någon timme sedan. För där var det fisk då och förmodligen så är det fisk nu också.
Nu ser ni att vi börjar närma oss min punkt där som jag fått fisk på tidigare. Och sen på sidan här kan jag ta på sidescan, så ser man jättetydligt att det är massor med betesfisk där uppe. För ni ser att det blir små, väldigt starka prickar. Det är även ett betesfisksim där nere. Och sen är det massor med små prickar här till höger. Men det man vill göra, man vill hitta abborre och inte betesfisk just nu för tillfället. För abborren är inte jätteaktiv. Men som ni ser här ser ni lite prickar. Och ni ser även lite prickar här som kan vara abborre. Och vi är exakt på stället som jag hade bra fiske på en annan gång. Så jag tror faktiskt vi stannar här med elmotorn. Och här ser ni att det kan vara abborre som kommer in. Det är lite tjockare eko, lite mer rött. Så det kan vara abborre. Och jag har ungefär en halvtimme kvar med dropshot. Så jag tar ett kast här. Och hoppas på att droppen kan leverera nu sista tiden. Fisk, fisk, fisk! Ja, men din lina över är du. Din lina över. Ja, det är lugnt nu. Titta, det hugger på dropshot alltså. Det är droppen som gör det. Oj, oj, vilken tusenbröder. Det är därför droppen är bra ju. Jag kommer kötta upp. Nu står det 4-2 till droppen här. Titta vilken fin tusenbrödersabborre. Den är smal. Inte så fin. Hej då. Fisk, fisk. Jag har den. Jag har. Titta monsterabborren här. Alltså det måste vara PB nästan. Eller mer PS. Personsämsta. Den är inte stor. Men den räknas. Så en till för droppen alltså. Räknas verkligen den lilla? Ja. Det är nästan minuspoäng för den här. Nej. Och sen den tog på den lilla finessfilén. Men den verkar vara lite för liten här. För då kommer bara de små abborrarna och käka den. Så jag måste ta ett bit av bete. Men den har släppt tillbaka nu. Jag tycker vi kommer få det här. Vilket jävla hugg! Fin? Ja! Är det så? Ja! Ja! Stenhårt hugg bara. Ja, men är den fin? Ja! Vill du ha hov? Ja! Om inte en brax eller något, då är det en fin borre. Nej, jag tror det är en borre. Den satt långt inne nu. Efter 17 år typ. Gädda. Men vad är detta? Hur lyckas den? Hur lyckas den komma på världens minsta dropshot-jigg? Åh! Ja, efter 3 sega timmar typ med 2000 bröder för min del så enkelt så sög det i en bra liksom. Jag bara nu tar behov här, nu är den fin. Så är det en gädda som kommer och smäller på världens minsta dropshot-jigg när jag håller helt stilla. Alltså. Fan också. Det var i alla fall med massa iglar på sig. Ja, nej det var ju tråkigt. Alltså. Jag trodde verkligen det var en kilosborre. Vi kör i den här, det var ju ingen borre. Hej då. Nu ska vi ta en riktig abborre. Vi står och filmar lite här på spöet, så här snygga bilder. Och då bara bang kommer det till. Alltså det är helt klart, det här är det första hårda abborrhugget jag har fått på hela dagen. Och de 5 minuterna där vi håller på att filma liksom, då kommer det. Då kommer det alltså så otippat. Det här är en abborre, det känner jag. Kolla! Jag vågar inte lyfta den här, för den blir uppskavd innan jag tar på den. Kul alltså! Yes! Var det dropshot? Ja, vad nice, ja. Det var dropshot. Kämpat idag, alltså. Jag vet inte hur länge vi har kört nu, men kolla vad tjock den är! Vilken mage! Kolla vilken mage! Kolla buken! En riktigt tjock insjö förleksabborre. Så de ska se ut.
Den är fin. Sista abborren. Ska precis vi skulle åka hem. Och så bara smackade det till. Sista fisken för idag blev denna tjocka abborren. Ja, den var fet. Och som vanligt, om ni vill köpa in de betena som vi använt under episoden ska ni kontakta sara@kanalgratis.se. Om det är en butik då. Om det är en vanlig webbshop. Nej, om det är en vanlig privatperson kan ni gå in på www.kanalgratis.se och kolla in dem och köpa själva. Men, vad tycker du? Är den fin? Den är riktigt fin här. Det skulle bara varit 10 cm till. Ja, det skulle varit 60. Exakt. Då hade det varit någonting. Det var ett gris. Men, det är en bra avslut för dagen. Så verkligen. Jag släpper i den och sen kör vi trumvirvel samtidigt. Hej då! Hej då! Så en trumvirvel. Resultatet blev, jag måste tänka efter, 8 till dropshot och 4 till jiggskalle. Så droppen vinner återigen. Och jag tror faktiskt att droppen hade den största fisken också. Ja, dropshot är helt oslagbart i kallt vatten. Däremot så var nog snittet bättre på jigghuvud. Det måste jag nog säga. För man fick mycket sådana riktigt små på dropshot. Ja. Men största och flest på dropshot. Så, så jag ska sluta använda jiggskalle. Jag ska bara köra med dropshot från och med nu. Vad säger du, Edvin? Är du nöjd med dagen? Ja, jag är faktiskt nöjd med min fina borre jag fick där på slutet i alla fall. Hade jag inte fått den så hade jag inte varit så nöjd. Då hade vi nog åkt hem kanske. Jag vet inte, riktigt segt i alla fall. Men så här är det att fiska förleksabborre i en insjö. Det är jättesvårt och vissa dagar så kan du pricka rätt och få bra fiske. Och vissa dagar är som denna. Den är inte helt kast men inte bra heller. Så det är allt för oss. Dropshot vann igen. Ja, så, som vanligt. Som vanligt. Så ha det så bra. Skitfiske på er och glöm inte att gilla filmen. Följ oss på Instagram och prenumerera för fler fiskefilmer. Yes. Tja, hej.